jag tar honom. Tyckte han? Nej, han smet mellan fingrarna. Va? Ska vi säga hej till tittarna? Hej. Där är de. Hej. Och du har ju gjort någonting sen sist. Du har ju sånt här, vad kan man säga, ett doktorsband. Du har ju opererat dig. Vad har du gjort för en operation då? Jag har ju lite bilder på dig här. Kommer du ihåg det? Var det läskigt, Ludvig? Var det lite läskigt? Vad var det som var läskigast då? Att hon åt grön. Så var snäll. Duktig tjej. Men vet du vad? Jag är ju så himla stolt över dig. Och du vet, jag hade varit mer rädd än dig att göra det där. Du vet att jag är ju rädd hare, jag är ju fegis. Du vet det ju. Smäller det så springer ju pappa först. Ja, det vet ju du. Men jag tycker du var jättemodig. Men du har haft ont nu efteråt. Vad är det du har tagit bort i halsen då? Jo, det vet ju du vad det heter. Jag kommer inte få halsmandlar. Halsmandlar. Och det här är ju din nya grej. Katt på burk. Mm. De här två fick ju du efter operationen. Mm. Och sen lovar jag ju dig en till för att du hjälpte till att dammsuga golvet en gång. Jag har inte gjort det. Nej, du har inte gjort det än, men... Men du har ju lovat att du ska göra det i alla fall. Kolla, nu! Ska vi se vilken katt blir det då? Ah, det verkar vara en orange katt, ja. Katt på burk! Ska du ta i? Ta i då! Oh. Det är Lasse! Oj! Kompisar! Ja, det var tur att du sa det så. Jag var lite orolig där att du skulle... She's gonna say something else, but she had a... Oh, it's the same, I want a new one. Yes, the same one. Jag want to. Nej, men man kan inte bara köpa hela tiden. Varför är det så likadant? Men vet du vad? Gigo fick ju en idag också. Så kanske vi kan byta med honom. Ska vi se om han fick någon annan. Det var lite otur där. Du vet, jag tror att mamma är jättearg på oss där ute. Eller på mig. Du är ju nyopererad, så du har ju förtur att slippa. Men vet du vad, jag har ju lovat henne att vi ska plocka in alla dynor och sånt där ute för att... Sommaren är ju slut. Hej på dig, Emma. Ja, som vanligt under bilen. Där kan du ramla i båt, i gröna både. Ja, du, vad gör du då? Plocka? Ja, jag tänkte att Jocke skulle vara här ute hjälp till. Ja, han sa att du skulle göra det. Ja. Då skulle jag... Det är sådär jämnt. Så här, vi ska göra det här. Vi bör plocka bort allting där ute. Man bara, menar du nu jag eller vi? Och så är det alltid så, men går du och börja så jag kommer. Och sen kommer han, man liksom är färdig. Jag kommer ju inte hoppa i poolen och hämta... Ja, oh, är det blad i poolen? Ja. Så där får ju du göra. Ska jag hålla kameran? Mm. Det är ju storm ute, va? Ja. Så det är alla växter har ju flygit överallt. Men det är väl inget mer att plocka undan, eller? Det ser ut att allt det här undan plockat. Ja, men sliter de här iväg, typ? De kan ju vara där över vintern, va? Lägg en press här, ni. Har du varit på palmen? Nej, men jag vet inte. Har du blåst i den? Men det här kan inte vara på den. Är det någon palm som saknar något? Ska du lägga i den? Ja, mamma får klättra lite. Fan, det är storm alltså. Lugnet. Får du plats? Ja. Oj. Ja. Den har vit sig. De var snygga. Och även om det kanske fanns någon så här UV-skydd i dem så är det fan ingen stormskydd alltså.
Ska jag hämta din man eller? Eller? Alltså, vad gör han ens? Åh jävlar, vad ser jag. Han sitter och med telefon. Där! Vilken jävla storm! Här ute vill man inte vara. Nej! Var kommer den här ifrån? Och den dras ner. Alla dina murgröner. Men det hade gått ner en massa grejer där också, så de har vikt sig. Ja, någon har ju gått av. Ja, där. Jag satt dit där, men den lägger för mig. Snart ligger alla palmblad, alltså i alla trädgårdar. Nej, men det är väl ingen som har lossnat? Men det är ju. Är det det? De är ju helt böjda, det hänger rakt ner. Nu tar vi alla grejer som fan försvinner och jag har. Men tar vad? Men det finns inga dynar här. Men sånt här är det bättre som vi ser. Nej, men det ska komma plåt här och täcka över. Men vad fan är det här? Men vad är det för sjuk jävla storm? Ja, det är riktigt storm alltså. Och det är inte värst nu, det var ju värst i natt. Ja, det var kaos i natt. Det var kaos. Det alltså. Va? Det ska in där alltså. Nej, de la in där. Ja, den här med då? Ja. Då har vi smitit undan lite för att göra samarbete med Travel Town. Mm. Och jag har en snabb fråga. Vad tycker du om min pappalock? Alltså sexig. Du gillar den? Mm. Är det brytning om det? Ja, det är det. Oj. Jag är ju pappa nu. Så ja. då får man... Då får man brytningsfel. Ja, då får man brytningsfel och grejer. Och lite mer vild frisyr. Mm. Nej, men samarbete med Travel Town, vi har gjort det tidigare. Mm. Och jag tänkte skryta för er att jag faktiskt var längre än Jonna i och med att vi båda kör det här spelet. Och det ser du nu att det inte riktigt är. Nej, båda är på level 19. Och då tänker jag att nu kör vi vem som kommer först till level 20. Mm. Och du ser att jag... Har bara några drag kvar tills jag är där. Nej, vi kommer inte köra vem som kommer först i 20. Ibland så kan man bara enas om att vi är lika bra. Nej, men Travel Town är ju ett spel där man kort sagt ska mercha saker och sälja det. Och få ihop unika... Ja, men unika merchningar. Precis. Som man kan till exempel... Vad man, om vi kan... Merchar man en gång så blir det någonting. Merchar du då... saker som du redan har merchat så blir det någonting nytt och någonting nytt och någonting. Ju mer du merchar desto mer saker blir det liksom. Till exempel här har vi restaurang, nivå 4/7. Och då behöver jag alltså tegelstenar och en cementblandare. För att kunna komma vidare. Precis. Och sen är det olika saker som, eller olika folk som beställer saker. Ja, som du kan sälja också så att du får pengar. Nej, men sen har ju vi en liten överraskning också. Och det är ju att tre utvalda personer som har kommit till level 17 i Travel Town inom 3 dagar kommer ha chansen att få ett videosamtal med mig och Jonna. Och hur vinner man då? Då behöver man alltså ta ett screenshot och skicka till e-mailadressen som ligger i länken i beskrivningen här. Och det som gäller då för att kunna vinna är ju att ladda ner spelet, och den finns ju där appar finns. Och även länk i beskrivningen. Nå level 17 inom 3 dagar. Och sedan då skicka ett screenshot där man då ser informationen. Vi kan lägga upp en bild. Den här screenshoten ska ni skicka. För då ser man user ID att det är legitimt. Mm. Och sedan ett telefonnummer så att vi kan ringa dem. Och även lägga till ett Instagram-account så att vi kan tagga er sen. Så att vi hittar er. Så lycka till, så hoppas jag att vi ser 3 glada vinnare i ett videosamtal. Mm. Och glöm som sagt inte att ladda ner spelet, länk finns i beskrivning. Eller så söker ni bara Travel Town så finns det där appar finns. Nu ska jag fortsätta spela video så du inte kommer om mig, för du har faktiskt nästan kommit fatt mig. Ja, men jag har kört på bra faktiskt. Ja, det har du verkligen. Så är det dags att gå ner och... Ja, men tar du barnen så sitter jag här ute. Ja, det är som vanligt. Thank you.
har gjort sen sist. Ja. Ska vi göra det? Kom då. Vad är det du har gjort sen sist? Var på förskolan. Nej, var på förskolan. Men vad har du gjort inne i vardagsrummet där då? Sist målade du ju på väggen. Nu har du gjort en ny liten bravad. Ska du gå och visa där inne vad det är du har gjort? Slagit sönder högtalaren, ja. Det ser jag. Ja, här har han slagit in. Så jag kom ner här och han stod. Och pucklade på högtalaren. Du behöver en boxningssäck. Ja. Vad kostar en ny högtalare? 15, 16 kanske, 17. Funkar högtalaren? Ja, det gör den. Det blir missljud. Ja. Det är mycket bra vad där. Lener, här har du din. Där! Är det en harper? Men jag tycker att det är olika sådana. Ja, men om du sätter det här, så får jag bara ställa en fråga till dig. Lune så öppnade ju en katt på burk nyss. Och hon fick ju en likadan som hon hade. De här fick jag. Yes, de fick du. Så Lunis fråga är, skulle du vilja byta den här? Eller den mot en av dina? Den här vill jag ha. Den vill du ha. Skulle du kunna byta mot den? De här vill jag ha. De vill du ha. Då får vi hoppas på bättre lycka nästa gång. Då. Jag förstår att det inte är roligt. Men man du lyssnar du. Man kan inte tvinga någon att byta. För han har ju faktiskt inte valt att få en likadan. Det var inte hon heller. Nej, men nu rörde vi ihop det. Men så här, det är ju så här det är, ja. Med just katt och burk. För man vet inte vad som finns där i. Man ska ju försöka samla alla. Och ibland så kan det ju vara så att man får en likadan katt. Men vi kan göra så här. Om du till exempel städer ditt rum jättefint. Eller hjälper till med maten. Eller plockar in disken. Så kanske vi kan göra någon så här schema. När du har uppfyllt ett visst antal punkter. Då kan man åka och köpa en till katt på burk. Du moppade ju golvet överallt för inte så länge sedan. Det var ju jättebra jobbat. Så kan man dammsuga eller hjälpa till att plocka fram. Du skyllde en dammsugning redan. Den har jag hämtat in hos dig. Men det var ju någonting annat hon gjorde jättebra ändå. Ja, ni är jätteduktiga. Men hörni, nu är det dags och plocka fram resväskorna. Vi ska ju åka ut och resa på måndag. Men Rasmus har ju köpt hund så han kan inte följa med. Så det blir Oliver, stolken, som följer med istället. Och Bossan. Och Rasmus får vara hemma i kalla Sverige. Bossan älskar jag. Så går det när man skaffar hundvalp. Ja. Och sen ska ju min bror Krille, farbror Krille, Chloe. Och Linnea följer med. Ja, och Bossa. Och Olivia. Olivia är med. Olivia! Olivia älskar jag! Ja. Pappa! Du ska ha den väskan, va? Så nästa gång vi syns, då kommer vi att åka. Förhoppningsvis är jag färdigpackad i tid. Du kör en, jag kör en, de delar. Ja. Och så två väskor. Nej, du kör en, jag kör en, de delar. Ja. En, två, tre. Och de tar den största. Jag sitter i ryggsäcken. Ja, men jag har en till väska jag kan hämta, så kan ni bara i varsin. Ja, då är han färdig. Kan du ta den här då, för du har ju mer grejer. Nej, barnen har mer grejer. Då, barnen tar den? Ja, och jag tar den där. Men vad får jag för väska då? Du har ju dina resväskor i mitt förråd. Jag kör iväg dem, ja. Ja, för att du sa, vi kan ju lika gärna åka och hämta dem när vi ska åka utomlands. Och jag sa, jag vill ha mina nära till hand. Så det här är ju mina. Mm. Ja. Och sen är ju din, eller mina. I vägkläder. I vägkläder. Ja. Vet någon av er vart vi ska åka någonstans? Mm. Okej. Okay. Vart ska vi åka då? Göteborg. Nej, vi ska inte åka till Göteborg. Göteborg är fel. Festen! Vilken fest? Vilken fest?
Halloween! Okej, kan syster få gissa nu då? Vet du vart vi ska åka? Till Cypern. Till Cypern, ja. Vad vill du ha med dig när vi åker? Vad är viktigt att ha med sig? Är det katterna? Är det något annat? Kan du säga någonting som är viktigt att ta med sig på resan? Choklad. Choklad. Kanske badkläder. Kanske vanliga kläder. Tandborste. Ja! En borste. Ja, det kan man ju göra. Ska buffen med? Okej, han. Nej men sist jag såg en bagu där ute. Och då har du låst upp den. Jag orkar. Han är ju ändå skön, han sticker ju ingenstans. Ska vi försöka börja packa lite nu? Så att vi har det färdigt. Vad jag fick här. Vad sa du? Jag sitter på ditt huvud. Eller så tar jag dig och sen ska du svara på tre frågor. Fråga ett. Om jag har fyra äpplen och du får två av dem. Hur många äpplen är det kvar? Okej. Fyra. Här är två. Ja, det är rätt, det är rätt, det är rätt. Jag gjorde det. I vilket land ligger Legoland? Danmark. Okej. Okay. Tredje frågan. Har du fel så kommer jag bita dig. Okej? Okay? Om jag har två legobitar och sen ger du mig en legobit till. Hur många legobitar har jag? Tre. Det är rätt! Extra fråga så att jag får bita dig. Vad? Hette pappas tandläkare när jag gick i tredje klass på Fritjof Bergsskolan. Gusten. Det är fel. Oj, nu råkar jag snurra ner hela ditt plåt. Oj, usch. Mamma. Oj. Kan du hämta lite papper? Det var inte med flit, förlåt. Nej, förlåt. Vi pusade. Kom, vi drar. Men det var inte med flit. Ska vi säga hejdå till tittarna? Hejdå. Hejdå. Hej tittarna. Hejdå. Sen hoppas jag att alla skriver en kommentar att du ska krya på dig. Mm. Så att det blir bra i halsen snart. Hejdå. Hejdå. Rasmus. Va? Glömde säga. Vad? Glöm inte tävla. Allting, alla regler och allt hur man ska göra finns i beskrivningen. Glöm inte. Jag ska inte du eller? Ska du också tävla? Ja, jag ska tävla. Bra. Här då.